Där släpper bilen in i vägfältet. Knight Brody forceras framåt. Vi har haft galopp för LL Royal. Knight Brody utifrån kommer också From the Mine. Knight Brody From the Mine utvändigt forceras. Vi har en hård strid in i svängen. Knight Brody From the Mine. Vi har däremellan hästar också Final Dream hängandes utvändigt. Million Dollar Rhyme i dennes rygg. Soidi AMG. Tredje invändet där hittar vi inte i Boko. Där har vi också på dennes utsida avslutar i andra spår. Clickbait när vi kommer upp till 500 meter. Dit kommer Knight Brody på 1.08,4. Då har vi utvändigt ledare Million Dollar Rhyme. Forceras ännu längre ut. Det är 8 Soidi AMG som nu är upp utvändigt. Ledaren när vi har varvet i mål. Då pressar Million Dollar Rhyme. Vill behålla positionen utvändigt. Ledaren hårdkörning här nu när vi strax har 800 meter hem. Tre hästar i bredd. Vi går ut strax på den och hittar bort den långsidan. Knight Brody tar emot dem. Million Dollar Rhyme på utsidan, Soidi AMG med där bakom Aetos Kronos invändigt in till Boko. Då kommer Clickbait på väg fram i tredje. Vi öppnar varvet i detta nu på 1.09,3. Vi har dem nu strax med 500 meter hem. Knight Brody, Million Dollar Rhyme in till Boko, rygg på ledaren. Med i spåren Clickbait. Vi har där emellan hästar Aetos Kronos dock utan lucka. När vi nu har där också mellan 400 meter kvar. Knight Brody, Million Dollar Rhyme, Soidi AMG är fortfarande i tredje spår, har i dennes rygg Clickbait som nu vrids ut i ett fjärde spår. Det kommer in ett brett parti hästar, den är fyra stycken i bredd, leder gör Knight Brody grepp i andra spår. Här kommer Soidi AMG, kopplar greppet, Clickbait fortsätter där, Aetos Kronos letar efter en lucka. Vi har här in mot mål Unkankra Kona Vincitore Gocciadoro, Soidi AMG.